God morgon och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag har tyvärr vaknat förkyld idag, vilket känns lite halvkul. Det är nog ingenting som lite Alvedon, Ipren och en Red Bull ska kunna ordna. Idag ska vi öppna kartonger, fixa och dona i lägenheten. Med det sagt säger vi god morgon och skål. Jävlar vad varmt det var här inne. Det jag ska börja med att göra nu är att jag ska bära in min kontorstol som står här inne in i kontoret. Sanna är på väg hit. Hon ska hjälpa mig, eller ska hjälpa mig, och sätta ihop mitt köksbord och fixa lite annat som jag inte kan själv. Soffbordet kan jag inte spela upp för trappor själv. Köksbordet och soffan. Så jag tror ändå vi kommer komma en bit på väg idag. Innan Sanna kommer ska jag pyssla med lite såna här tråkiga grejer. Till det vill man ha musik, så då tackar vi JBL för att de har världens bästa högtalare. Det kan ni absolut få tipsa mig om. Jag vill ju verkligen ha surround-system i vardagsrummet så man kan kolla på skräckfilm på en ny nivå. Så om ni vet ett surround-system som är dunder, som gärna inte kostar typ 50 000, men som är dunder. Och det behöver inte heller vara jättestort och jättefult. Jag vill att det ska vara så osynligt som möjligt, men så bra som möjligt. Så om ni har tips, let me know. Hur mår du? Ja, lite skit. Oh, men den var jättefin då. Ja, den är typ exakt samma färg som dörrarna. Det är sådana här. Oj, vad är det här? Det är nästan man kan inte tro behöver låna. Alltså, de ska typ skruva upp möbler, det är svinbra. Men gud, vad jättefina. Ja. Ja, men ska vi inte sätta upp bordet och stolarna först? Ja. Och då kan jag vara kvar och jäka till med det. Ja, och så, ja, det vill jag ju. Och så... Annars blir det ju så här, va? Nej, det är ju... Nej, det är ju... Det är ju weird. Ja, det brukar vara en fel. Jag har det. Ja. Jaha. Vad fint! Oj, jävlar vad fint! Alltså. Oj, vad mycket finare det var i verkligheten. Ja, verkligen. Gud, vad bra. Oj, det ser ut som att vi har hittat en second hand. Ja, men verkligen. Lugn nu. Sen är jag fläckig. Ja, alltså, jag flurpade ju på bron i morse. Nej. Det var typ mycket dag och jag bara... Jag har bytt om till mygiskläder för vi ska ta tag i min soffa. Och vi har stött på ett litet problem. Det är att jag har strömavbrott. Men vet vad man brukar säga då? Ta en Red Bull och njuta av att det fortfarande är soligt ute. Den här vloggen är nämligen i samarbete med Chili. Så köksbordet som ni precis såg mig Sanna montera ihop är från Chili. Diverse möbler som vi nu kommer fortsätta att montera upp är också från Chili. Chili har just nu en höstrea där ni får upp till 60% på deras hemsida. Länkar kommer såklart ligga i beskrivningen till det som jag visar i den här videon. Men det är ju såklart inte bara på det. Och hittar ni något som inte är på kampanj så kan ni använda rabattkoden 1-10 så får ni 10%. Och all information om koden står här i bild så att ni kan klicka in er hos Chili och kika. Nu säger jag skål och sen ska jag och mamma bygga ihop en soffa. Var så fin den då? Ja, den ligger med där bland de andra grejerna. Ja, nu ringer de. Mm. Jag har lite strömavbrott här. Eller, ingen el i alla fall. Och då sen dess har inte ingenting funkat. Jag vet inte om det är något fuffens med den lampan som har gjort så att ingenting funkar. Det vore ju jätteschysst. Thank you.
Mamma är just nu och hämtar en skruvmaskin. Så jag tänker att jag ska börja, jag har skruvat ihop hela soffan. Nu ska jag börja skruva på min stol som ska vara här i klackvaren. Oops. Och vet ni vad jag äntligen har införskaffat? En korkram. Sonja har tipsat mig om att skaffa en ram till mina korkar. Nu har jag äntligen skaffat en. Fy fan vad nice! Vilken soff! Oj, den var större än vad jag trodde. Den var jättestor. Och så matta. Här kan man ju lätt sova. Här kan man ju typ sova två personer. Absolut. Sträck ut dig du, om du som att du skulle sova där. Ja. Ja, du och jag kan ju sova här. Ja. Lätt. Får jag bjuda hit 160 personer? Max 165. Jag kommer aldrig komma ut på. Max 165. Okej. Matta! Vi måste ha en sån här rum. Jo, men jag har ju mätt det två gånger. Det är jättestor. Det var nog trevligt. Ja, jag vet inte. Kanske jag ska bygga lite sådär. Jag tänker att man ska ha in den. Vi gör så här, vi lägger den utanför här. Utanför här så att man har lite koll. Gud, den är jättefin. Ja, så är det. Så fin matta. Nu här blir ju skitfint. Jättefint. Och nu, soffbordet. Nej, men om saker och ting kan gå fel, så har saker och ting gått fel. Jag fick alltså ett mail från min flyttfirma precis att de är fullbokade, har de insett nu. Och jag ska flytta nästa vecka. Lite lätt stress och panik. Den här stolen som vi har byggt ihop har vi tagit isär två gånger. Men tur att den är jävligt snygg. Den ska alltså stå här inne i klädkammaren. Och min tanke är att den ska stå här. Jag ska sitta här. Så jag kommer sitta här och chilla. Och nu är tanken att jag ska ha en vinkyl stående här. Så har ni tips på några hemsidor som har fina vinkylar, let me know. Och så kan man sitta här. Jag vet inte varför jag ska sitta i klädkammaren och dricka vin. Men jag tänker att det kan vara en snygg detalj. Jag har inte riktigt bestämt om jag vill ha den snett. Eller om jag ska ha den lite mer rak. Men det tänker jag att vi får flytta runt och fixa när vinkylen är på plats. Och det som kommer hända mer här inne är att jag ska sätta upp stänger på väggen. Det tror jag att jag sa i min empty house tour. Att jag vill ha stänger till mina jackor. Men den här stolen var ju sinnessjukt snygg. Också från Chili såklart. Och allt jag visar er från Chili är länkat i beskrivningen. Oj! Ja. I och med att jag har öppen spis så måste jag ha ved. Och då måste jag ha veden någonstans. Tada! Ett vedställ. Jag tror inte ni förstår hur peppad jag är på att göra en brasa. Jag bad Signe ta hem lite ved från stugan så jag skulle kunna fylla upp det här vedstället. Det har varit min högsta dröm att ha en öppen spis. Det enda den här lägenheten inte har, som egentligen är på min lägenhets bucketlist, är badkar. Men vi får se om det kanske går att sätta in ett jättelitet badkar. Men en av sakerna som gör att jag kanske tror att det inte kommer gå är för att det är en så himla liten dörr in i badrummet. Och jag tänker att jag imorgon i dagsljus ska visa er hur långt jag har kommit så här långt. Och sen i nästa vlogg så ska ni faktiskt få en doftljushall. Det är så många av er som har frågat om jag kommer göra den i år. Och i år tänker jag att jag gör den här på min vloggkanal. Och jag ska också i nästa vlogg göra en tavelvägg i köket. Som jag är så peppad på att göra. Första gången jag såg den här lägenheten fick jag så många idéer. Bland annat känslan hur jag ville ha i köket. Det enda rummet jag är lite osäker på hur jag vill ha är i sovrummet. Och det är också för att jag ska tapetsera om där eller måla. Så därför känner jag mig lite osäker vad jag vill ha för vibe där. Om ni har något tips får ni jättegärna kommentera eller skicka bilder på inspo på Instagram. För där är jag lite lost om jag ska vara ärlig. Jag vet inte riktigt vad jag vill ha för mode där. Nej men snälla någon. Klockan är jättemycket, jag är förkyld. Men skrivbordet ska upp.
Vet ni vad? Jag förtjänar fan en till Red Bull. Sista möbeln som ska monteras upp idag. För det säger vi skål! Skål på er mina bröder. Ni får också jättegärna säga till mig om ni har speciellt i flyttvloggsväg som ni vill se. Så kan jag... Jag måste tala om för er att Chillis trämöbler är någonting out of this world. Just det! Jag ska läsa upp en grej för er när jag har monterat upp det här skrivbordet. Men wow! Jag har beställt möbler från Chili innan. Jag har en del möbler från dem i min nuvarande lägenhet. Bland annat mitt halvbord är från dem. Min tv-bänk är från dem. Jag älskar att de har ett jättestort utbud av möbler. De har en väldigt lätt hemsida att navigera på. Jag älskar hemsidor med sökfilter. Det är det bästa jag vet. Man kan sortera efter hur många dagar leverans det är. Färg, you name it. Om ni är på jakt efter möbler, kolla in Chili. Och de har verkligen allt. Jag satt i flera dagar när jag skulle leta efter möbler till den här lägenheten. Jag har haft en väldigt speciell vibe jag har velat åt. Just för att lägenheten är... Det är mörka drag i lägenheten. Och jag ville anamma det i min inredning också. Att det ska kännas lite... Jag höll på att säga old castle, men det kan lätt bli också lite såhär what the fuck över old castle. Jag tror ni förstår vad jag menar när jag säger det. Jag har ju verkligen en grej för den här vintage-looken när det kommer till möbler, att jag gillar att det ser ut som att de har stått i ett gammalt spökhus. Och det tycker jag att Chili är väldigt bra, att det är nya möbler, men de behöver inte nödvändigtvis se massproducerade ut. Och det är en grej som jag verkligen gillar. Nu pratar jag alldeles för mycket och skruvar alldeles för lite. Jag är färdig! Nej, men det här är så fint. Jag är så nöjd. Det här är samma märke som köksbordet. Därav att jag är besatt av träet. Stolarna som står här inne, den här och den där exakt likadan, är också från Chili. Och nu ska ni få höra. Jag blev så jävla glad när jag läste det här. Jag fick det här till köksbordet också. Man får med en liten vaxkrita. Så här står det. Den här möbeln är handtillverkad av återvunnet trä som kan vara upp till 200 år gammalt. Materialet har en historia och ett tidigare liv i byggnader, dörrar, fastigheter eller andra möbler. Det gör att ingen möbel blir den andra lik. Så även om ni skulle klicka in på länken i beskrivningen och beställa exakt samma skrivbord, så kommer ni inte få ett exakt likadant. För att det är återvunnet trä. Och jag tycker det är så jävla häftigt. Tänk om det här har varit någons ytterdörr eller någons golv. Det är så jävla häftigt tycker jag. Och det gör ju verkligen den här viben av att det är nytt fast det känns gammalt. Och det är oslagbart enligt mig. Men nu känner jag så här. Jag har pysslat och donat utöver mina krafter egentligen. Så jag kommer att städa av cam och säga hej då här. Innan jag lägger på så kommer jag såklart visa er det jag har gjort i lägenheten så här långt. Hoppas att ni har tyckt att den här vloggen har varit kul, att ni har fått lite inspo. Och är ni ute efter något i möbelväg eller lampväg eller vad det nu kan vara, heminredning, så glöm inte att kolla in hos Chili. Allt är länkat i beskrivningen och min rabattkod 1-10 ger er som sagt 10% på de varorna som inte redan är nedsatta på Chilis höstrea. Och höstrean innebär alltså upp till 60% på möbler hos Chili. Så kika in oss om redan nu. Länk i beskrivningen. That's it for this vlog. I hope you guys liked it. Until I make another one. You guys take care. Peace out.